Jo, kom igen, kom igen. Ska jag göra det nu? Ja. Ja. Jag blir fel. Man måste alltid göra fel. Det känns rätt. Okej, då är det då. Okej. Jack. Går då. Det var resan. Går då. Det var resan. Jo, det var bra. Går då. Det var resan. Går då. Går då. Det är trevligt att du kunde komma faktiskt. Du kommer. Det var resan. Vi kan skaj. Äck. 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 Här, titta bara vad det blev.